Det är så mycket detaljer på den här så att allting är ju handgjort. Det är många som tror att det är glasfiberkaross, men det är det inte, utan det är ju en riktig plåtkaross. Nej, men jag gör det här som en rolig busbil bara. Köper några 350 eller något sånt där och lägger i och så. Men ju mer jag byggde på den, desto mer tänkte jag, nej, vad fan, det skulle vara en hem i den. Och då tänkte jag så, tänker jag det, då kommer jag ju få de kommentarerna. Så då vart det en 341 DeSoto Hemi då från 57 igen. Det blev lite mer än vad jag tänkte från början. Hallå, Motornörd här. Dags för ett nytt avsnitt. Idag befinner jag mig i Dalarna och vi ska träffa Lennart Zachrisson, eller Zacke som han kallas. I det här garaget finns det otroligt vackra fordon. Allt ifrån custombyggen till originalrenoveringar, motorcyklar, mopeder och båt. Hur är läget? Det är bra. Välkommen hit, Douglas. Tack så hemskt mycket. Du, här var det fina grejer. Ja, någorlunda, säger vi. Vi överdriver inte eller? Du, det här är bland det sjukaste jag sett faktiskt. Var kommer det här intresset ifrån då? Det har jag nog alltid haft, tror jag. Måste jag nog säga. Jag började med någon folkvagn när jag var 14. En motorcykel Blå Stinger när jag var 13. Och 37 Plymouth när jag var 15. 16 och köpte en 60 Impala Coupé. Så. Sen har den nog rullat på. Vad är det här bakom mig? Det är en 65 Ford Econoline pickup som jag bytte åt med, köpte av en kompis. Det var väl inte meningen egentligen, men jag tyckte det var ett tomt skal. Jag tänkte men det är ett roligt snabbprojekt, men det drog ut på nästan ett år i alla fall då. Med alla ombyggnationer. Det var dit med en Mustang 2 framvagn, byggde om fronten, bakändan byggde om, luta bakstammen då, för den stod för rakt upp, och gjorde om lite hjulhus och det drog iväg. Det spårade ur. Varför fick du idéerna ifrån då? De har jag i huvudet. De kommer liksom ofta så. Nu var det ju inte den här, för det var inget planerat, men när jag väl hade bestämt mig för den, så då växte det fram i skallen på mig att det skulle bli lite en 70-talsbil i 2000-tals tappning ungefär, därför fältlackerna här och lite färgerna från 70-talet fast i modernare stil. Renault Clio kommer det orangea från, Volvos bruna någonting. Jag kommer inte ihåg vad det är för bil då, men. Och inredningen kommer ju från 58 Dodge Custom Royal tyget, och sen är det vanligt skinn då bara. Sen var det ju då en V8, en 302, sitter ju 6 i de här original. Hade jag en överifrån en Kron Victoria jag håller på med. Så då tog jag den motorn och det är från någon 80-tals vän skulle jag tro. Och sen en kompis som hade ett riktigt fint ekgolv gediget, och så då fick jag det av hand och så gjorde ordning. Listerna fick Roger på AMEC göra special, för jag ville inte ha någon skruvskalla, så då fick han tillverka nya lister i rostfritt då. Men bara för att göra det ännu krångligare, så när det ligger så, då fick jag ju sitta med ett stämjärn och hacka ur, för jag ville ha det och gå över hit. Jag har ju lika gärna kunnat gjort det enkelt, för mig ingen tänker på det, och så har jag kunnat döda han där. Nej, krångla till det. Man gör det inte lätt för sig, men det var ju skapligt i alla fall så. Otroligt vacker ska jag säga. Men sen har du någonting grönt där borta. Ja, det är väl lite ungefär hur du förklarar hur det är ställt i skallen på en där. Det är ju kryptonit eller kryptonite. Som jag såg något liknande, fast inte med 60 Chrysler, utan det var, jag kommer inte ihåg när jag var i USA och höll på mycket för. Då såg jag något liknande, och det där fastnade skallen på mig. Jag gillar ju moparbilarna, fenbilarna här, så att då köpte jag ett par bakskärmar och kompis upp i Malung, och sen började det. Och så en A-Fords torped och sen vart det som det vart. Jag älskar färgen på den. Ja, den är bra. Och från början var det ju meningen att det skulle bli men jag gör det här som en rolig busbil bara. Köper några 350 eller något sånt där och lägger i och så. Men ju mer jag byggde på den, desto mer tänkte jag, nej, vad fan, det skulle vara en hem i den. Då tänkte jag så, tänker jag det, då kommer jag ju få de kommentarerna. Så då vart det en 341 DeSoto Hemi då från 57 igen. Det blev lite mer än vad jag tänkte från början. Det är så mycket detaljer på den här så att
Ja, allting är ju handgjort. Allting är ju liksom, ja, rutramen, avgassystemet, allt i plåt. Det är många som tror att det är glasfiberkaross, men det är det inte, utan det är ju en riktig plåtkaross. Tanklocket fick ett av en kompis då, som skulle sätta dit, men det var bara stort och runt, så ja, då fick jag göra ett nytt tanklock. Blinkerspaken tror jag gjorde 3 stycken innan det vart nöjt. Fronten, den väntade jag med tills karossen var färdig. För jag kunde liksom inte tänka hur den skulle se ut. Så jag tänkte ju liksom att jag hoppas att jag får till fronten då. Om det här blir bra, så tittar man på, det var en fin bil, men det var en jävla ful front du fick till. Så, men nu vart den bra och fick tips av Micke Östberg, en kompis nu som har gått bort. Men sätt en Alfa Romeo grill på den. Så det är en sån grill, 61 Chrysler, framlykter och falska luftintag här för att vill inte bara ha ett rakt. Ja, det är så mycket, jag vet inte hur mycket man ska prata om det. Så att innanför hjulen, sen om du filmar de ser där, att det är liksom ordninggjort och klätt med vinyl. För att så gjorde de på custombilar på 50-talet och så då var det sånt då. En sak som är lite rolig, det var när jag skulle göra gaspedalen och bromspedalen. Då höll jag på att fundera väldigt mycket hur det skulle bli. Och jag tänkte, malteserkors var ju liksom 60-tal, dollartecken och jag tänkte en jädra massa olika. Men så kom jag på att allting är ju runt. Ratten, hastighetsmätaren, backspegeln, växelspaksknoppen. Ja, sätter jag in någonting fyrkantigt där eller kantigt där, då fastnar ögonen på det. Så därför gjorde jag bara 2 runda. Så att då är det ingenting som stör bilden, eller när man tittar, då är det, när inte ögonen fastnar på någonting specifikt, då stör inte det designen. Här har vi en fräsig motorcykel. Ja, han är ju lite udda. Det är ju, kallas för Digger. Arlen Ness började ju bygga de här första halvan 70-talet kan man säga då. Cykeln är en 64 Sportster från början. Framändan på ramen är ju ett kit, var en kompis som sa. Framgaffel, framändan på ramen, gooseneck kallas det där. Och så oljetanken tror jag. Det kunde man köpa som ett kit när de byggde de här. Och det här köpte jag i delar av en kompis då, men det var ju ingen tank, ingen styr, ingen bakskärm, ingen dyna. Det låg bara i delar, så att då fick jag köpa den då. Och sen var det en annan, men bygga en sådär som en Digger då, för jag tänkte göra en annan stil på den. Så då, men då fick jag lov att göra tank och dyna och styre och så vart det så här. Som Mark Wilhelms då har. Jag har lagt bladguld på den. Tanken är helt fantastisk. Ja, tog en liten stund att knoppa ihop den, men till slut så gick det. Ja, tanklocket ser lite konstigt ut. Ja, det var lite special då med allt. Men det var ju en sån här detalj bara för att det skulle flyta ihop hela alltihopa. Så jag fick ju tänka, så här under, så om man vrider försiktigt så sitter det där under. Men då flyter det ihop istället för att ha ett tanklock som sticker upp. Rolig grej att titta på. Alla bilar jag har ju varit nedplockade i molekyler. 58 Chrysler New Yorker. Tillverkade 666 exemplar. Och den här vart nysåld i Frankrike till de gjorde leksaksbilar, Norev. Så de gjorde en leksaksbil av den här. Så den finns som leksaksbil. Jag har en sån hemma. Ja, han körde väl, jag vet inte riktigt hur länge han körde, men sen vart han tydligen ståendes. Så var det en kille som började med han och renoverade han. Men det vart ingenting, och så var det en till som köpte han. Och sen kom han ut till Salö. 10 köpte jag han här. Då köpte han i Paris. Och det var ett helobjekt. Jag var aldrig ner och tittade på honom, men killen var seriös och skickade jättemycket bilder och vi pratade. Så att, men jag såg att mycket plåtjobb fick jag göra om på honom, och det gjorde jag. Det är så rolig historia med just att det finns en leksaksbil av honom. Den här, en 60 Chrysler Windsor, och den köpte jag i Tyskland. Den är nysåld i Tyskland och 58 den är nysåld i Frankrike. Den 60 här, det var ett riktigt vrak. Den var inte så rolig. Jag skrapade 13 lager färg på den. Värmepistol och en spackel. Jag rev ner den helt i molekyl och lagade upp all rost och satte ihop den sen. Den är inte riktigt 100 original. Färgsättningen är lite annorlunda, men jag ville ha den
triple red om man säger så då, med rödkabbor här och försöka få ihop färgerna så det vart bra. Men jag är ju jävel, men jag tycker att det fungerar, det har varit bra tycker jag. Så det är jag nöjd med den. Den använder du också eller? Den använder jag, den åker jag mest i då. De andra de står ju. Hinner inte med att åka alla. Man lär ju bygga någon till bil. Vad ska vi säga om den här då? Och cabriolet och båt säger jag. Ja, precis. Det är ju rätt så bra. Man åker ju båt när solen skiner och åker man då kan man ju åka ner kabban när man ska åka båt också då tänker jag. Nej, det där vart en tillfällighet. Dels vill jag ha en båt, det vill jag ha. Det är en 58ans Redfish Shark. Köpte jag i Huskvarna som ett renoveringsobjekt så då tog jag hem och renoverade den då. Och samtidigt höll jag på med den här 61 Imperial Cabben. Så det var ingen plan på det hela utan det blev som det blev. Och 61 här, den köpte jag i Oklahoma. Men den tänkte jag tar hem den och gör ordningen lite snabbt och så kan jag ha en sån raggarbil. Men det vart en ramlyftning och det vart det och det vart det. Ja, så till slut vart det som det vart. Sen vart det rätt så fin faktiskt. Jag hinner ju inte åka med dem och ta fram och serva och grejer. Ja, man lär ju göra det men det blir lite dåligt. De blir lite när de står ju varmt och fint i alla fall. Men det är ju roliga bilar. Men jättefina, men jättestora, svåra för mig att filma för de är så långa. Ja, får köpa större kamera. Det måste ju vara det är fel på. Du har för liten kamera. Men vad är det här gula bakom dig då? Det är ju en 57 Ford. Den köpte i Sacramento, en enägars Black Plate Card och som var en enägars bil. Sen började jag kapa igen lite här och där. Det roliga är med han, det var att vi tog över han till en utställning i Finland och Gene Weinfeld var där. Så vi hade ju planerat där att vi skulle taksänka han ihop med han. Så det var ju i början då när Mikael Forsman som har det här utställningarna. Då, nej, vad fan, det här gör jag själv, det är ingenting. Men han övertalade och det är jag glad för att otroligt ynnest att få jobba ihop med en sån legend som han var. Han gick ju bort här nu för ett litet tag sedan. Vi taksänkte den här på utställningen där och sen tog jag hem och kapade lite mer. Då. Den är också ramlyft och allting. Och väldigt mycket ombyggt om vi säger, både fram och bak. 2 dess in är det ny plåt här. Både fram och bak kan man nästan säga. Men jag gillar utblåset här. Ja, det är mycket tanke bakom det hela. Det här, det är 2 gamla kastruller jag var på skroten och hittade. Här har vi dragit ut lite mera spets än vad den är original. Och sen grillen, det är ombyggt. Hela fronten är ny plåt. Då. Och så taksänkningen då, 2,5 tum. Och det medförs ju väldigt mycket extra jobb när man taksänker. Det är rutor och det är ljudsink i ventilationsrutorna och det är så väldigt mycket som medför. Och det är väl därför inte så många custombilar är byggd före 55, lättare med rutor och grejer. Sen var det väl storhetstiden var tidigare, men jag gillar de här när det är slutet 50, tidigt 60-tals stil på dem. Det är vad jag tycker om. Så då får det bli ungefär så. Vad roligt överdrag på ratten. Ja, så det var det ju förr då på 50-60-talet satt de och så skrev de ju bilklubben de tillhörde. Så då tänkte jag att sånt ska jag ha. Och lika jackan också då som jag har då. Collegejacka, baseballjacka om man kallar det. Då sydde de upp en sån med täckt brodyr och grejer så den passar till bilen. Ja, det är en 64 Thunderbird-inredning då. Det är ett klassiskt användningsområde från de bilarna då. Men sen då så har jag ju då de med Skara MOS då som gör alla inredningar åt mig. Och då får de designa upp det och göra som... De har ju blick för det hela så att man måste ha mycket hjälp. I alla fall jag måste ha mycket hjälp för att kunna bygga på den här nivån. Och ändå så snabbt som jag gör. Den här 57an, den var min byggtid 9 månader på. Oh Jesus. Då gick det någon månad när han stod på lackering. Men det är min arbetstid på han. Så det gick ju lite timmar. Kanske lite urspårat då, men det var ju bara att köra. Så man måste ha bra kontakter och mycket hjälp. Och det har jag. Både på krom och lack och inredning. Det är väl det som är mesta då. Och jag brukar ta hjälp av också i motorer då, om inte, så att jag hinner göra det jag ska.
Original drivlina i en 312. Fin moppe då? Ja, han är ju fin att titta på, men det är fan ingenting att åka på. Han är totalt värdelös. Jag tror det kan vara 0,2 hästar i han. Han drar sig knappt framåt. Den fransk mopeden Follis 53-54. Jag fick den här av en kompis för många år sedan. Men då fick vi ingen gnista på han, så då tänkte vi la tag på en magnet. Och vi hade en gubbe utanför stan här som höll på med. Han har hållit på med mopeder i många år, ända sedan början på 60-talet. Så när vi var ut dit och frågade om han hade en Follis. Vi visste att han hade det. Då tittade han på oss. Men vad fan, jag körde hemma 66. Och sen har ingen nämnt ordet Follis för ni kommer nu, sa han. Så då fick jag köpa lite grejer av honom ifrån den där. Men jag har fått gång på honom och provkört honom, men det är ingenting. Men du, den andra mopeden, vad är det för någonting? Det är en Union Holland. De byggde ju av olika Citysax-motor i han. Men den där köpte jag av en kompis för ett antal år sedan. Det var mycket nere och höll på med isracing i Assen i Holland. Och då var vi bekanta med några stycken där och då hade han den där. Och då köpte jag den där och var någon, jag kommer inte ihåg vilken, om det var Posa som tog hem han eller om det var Stefan Svensson som tog hem han i bussen. Så det gick ju bra att få frakten på han då. Så det är en rolig grej bara. Så man får lite annorlunda än alla syndar på vad det nu är. Ja. Den här byggde jag för att när jag var 12 år, då hade jag en annan flakmoppe. Och en kompis som hade en flakmoppe, en röd. Och med avhäng på. Inte riktigt utspejsat så här vill jag minnas. Men jag tyckte alltid att den var mycket fränare än min. Så, och den där hängde med. Jag tänkte, jag ska bygga en, jag ska flejka, jag ska göra en sån här. Men den här har varit klar i, vad är det nu då? 20 år, 22 år, kanske 20 år sedan säger vi då. För jag hade gjort klar en bil och så precis så lämnade den på lack och då var jag uppe i fart, så då gick jag ut och hämtade den här i Bon och tog in den och byggde ordningen. Ja, nej, han är ju rolig. Det har jag sagt, jag gillar ju moparbilarna, så att det här är en som jag köpte 99 tror jag köpte den här och gjorde ordning. En 59 Imperial Coupé. Så där klippade ner en plåtren, lagade rost, gjorde en inredning. Annars det är inte så det jättemycket, det är ingen superrenovering, men en bra bruksbil och trevlig bil att åka i. Så jag brukar säga att det här är sista bilen som lämnar gården. Han har varit med så länge så att den får vara kvar. Det här är ju en 39 Tudor som ska bli ett specialbygge då. Det ska jag bygga efter en ritning, om jag kan kalla det så. Det är Steve Stanford, en bildesigner från USA, ritade ett pick-up-bygge på 80-90-talet. Och sen har en som heter Rick Hoving från Holland photoshoppare där. Och med deras välsignelse så får jag bygga den där bilen då. Jag brukar inte kopiera eller hitta på, men jag vill göra den då för jag gillar den. Karossen kommer att bytas ut för jag har en sämre kaross, för det kommer inte bli så mycket kvar. Chassit då har jag här, det är ju Corvette C4 axlar, 350 TPI och 700 automat. Och det var precis så jag ville bygga den och då köpte jag den här. Men nu kommer jag byta karossen på den då. Så är det någon som vill ha en rostfri, jävligt fin 39 Tudor, så är den till salu med en tom ram. Det fattas motorlåda axlar då. Så det ska jag sälja. Hör du, vilken härlig samling. Ja, det är roligt att du tycker det. Det är kul. Vi har inte tittat på allt heller. Nej, du är välkommen, så får vi se vad vi hittar på för nytt då. Du får vi säga på återseende då. Ja, det gör vi. Hej på det. Hej, ha det bra.